precis vid hörnet. Här. Vi fortsätter våran semesterresa på Kanarieöarna. Och denna gång så åker vi till Teneriffa. Kan vi hitta tillbaka till hotellet? Stanna kvar och se. Och då är vi igång med Teneriffa. Kan vi hitta till vårat hotell? Här har vi Apartamentos Monasterio de San Antonio. Det säger mig att det är i San Antonio, men var kan det ligga? Jag har varit här på Teneriffa, men jag har bara varit en gång på Teneriffa och här har vi havet. Här har vi havet norrut. Alltså borde vi vara här uppe någonstans. Eftersom vi tittar norrut. Vi har Bodega Veredero. De säljer spanska ölen Dorada. Ja, det ser ju ut att vara en turistort. Det gör det ju faktiskt. Men vad har vi för turistorter? Ska vi se här. Solo, Papelón, Carton, Envases. Ja, där ska man ha baser. Nej, jag vet inte. Panerina, Caporina, Sotum. Vi borde ju kunna hitta Amazona, Cafeteria, det vände. Ja, det är ju frågan var kan vi vara någonstans. Vi är ju... Men vänta, norr, jag ser havet. Det där var ju lite dumt egentligen. Vi har söder däråt. Har vi. Ja, men då är vi på norra Teneriffa. Där är norra Teneriffa. Nu skulle vi vara typ... Kan vi vara i Porto de Santiago? Där jag har varit. Wait a minute. Va? Kan vi vara det? Vi får ta och kolla lite här faktiskt. Jag tror att vi kanske kan vara det. Nej, det är fina gränder. Och det är det som jag gillar. Just Teneriffa, den är lite skillnad mot Gran Canaria. Gran Canaria, där är stora köpcenter och grejer. På Teneriffa är det inte lika stora köpcenter och sånt där. Det är oftast butiken ligger så här på gator. Man kan förvänta sig en stad. Men frågan är om vi kan hitta någonting här alltså. Det är ju frågan om vi kan göra det. Oj, här var det en massa gubbar och gummor. Nu förlorade vi Gran Canaria. Comitelo Coalition Canaria. Ja, en koalition. Ett sällskap helt enkelt betyder det. Här hittar vi havet igen. Men frågan, var ligger vårt hotell? Här har vi Centro Comercial Magalona. Du sa att det inte finns några köpcenter. Det finns ju lite sådär. Men inte på samma sätt. På Gran Canaria så är det ju köpcenter hela tiden. Men det här, om det är norra... vart det igång? Hallå? Nu är vi nere på paket. Va? Vad händer nu? Jag vill inte komma ner här. Jag vill inte ner här överhuvudtaget. Så, nu ska vi se. Okej, vi har den där och solen är fortfarande i norr. Nu har vi skyltar. Ico de Vinos. El Drago, Ico de Vinos. Här har vi Ico de Vinos. Vi hittar. Men frågan är om detta var Icod. Det var... Nu. Här har vi en... Jag såg skylten där, men vad ska vi göra? Vi ska inte. Playa de San Marcos. 414. 414. Eller Marcos. 414. Vi är nog inte där. Det ska vara gul. TF. 414. Här har vi 436. Nu är jag förvirrad så det heter Duge. Här har vi 366. Och vi ska ha en TF som heter 400. Det kan ju vara så här också att vi är här. Men det står ju TF 328. Vänta, vi ska inte snöa oss in oss på den vägen. Var tog skylten vägen här? Alltid lika roligt. Santa Cruz. Buena Vista T42. Där hade vi T42. Där har vi TF. Nej. Jo, TF42 står det. Och där har vi TF 342. Hur går detta ihop? Har vi Santa Cruz. Där har vi Porto de la Cruz. Santa Cruz. Här har vi Santa Cruz. Det är 5 mil dit. Det är 5 mil. Vänta, Santa Cruz 42. Santa Cruz 42. Nej, här har vi TF. Här har vi ju TF. Men vi har ju TF5. Vad kan det vara för någonting? Här har vi TF38. Här är vi här nere. Här har vi TF1. Men det finns ju TF. Och här nere har vi TF657. Vi är inte här nere där alla turisterna är någonstans. Nej, Marcos, nej. Cristianos, La Caleta. Här.
Här, vänta, här har vi TF40. Här har vi TF. Det finns ju både gröna och TF. Men vi hade ju iCode här. Här har vi ju TF42. Här har vi, varför hittade vi inte den för? Här har vi den. Här har vi mot Santa Cruz. Varför är det alltid så att spel dyker upp? Eller är det bara jag som är så snurrig? Skriv i kommentarerna om det är jag som är så snurrig. Här står det till och med flygplatsen Norte, Porto Cruz. Vi har Porto Norte, ja. TF42 där. Här är Porto Norte, den ligger ju här uppe. Och vi har Porto Cruz där, ja. Porto la Cruz. Okej, vi är här någonstans. Santo Domingo, San Juan, Garacho. Vänta, vi måste gå tillbaka hit. Här har vi 42an, La Mancha, Ico de Venus, Inenos, Las Silos. Där har vi Garancho. Där har vi Silos. Bonavista. Där har vi Bonavista. Vi är ju här någonstans. Men då är det frågan. När kommer vi på vägen? Om vi åker... Där har vi TF2 och då åker vi västut, ja precis. Då åker vi mot Garanavicia. Vänta, vi har Garanavicia bara 4. Garicho 4. Vi har Garicho 4. Och vi har den däråt. Här är mitt... Playa, restaurante. Pinka, pizzeria, Guici. Och var det Ico de Venus. Då måste vi ju nästan vara... Men då måste vi nästan vara här i Ico de Venus. Nej, vi måste ju vara där. Vi kan inte vara någon annanstans. Eller vi är i det här området. I alla fall. Nej, för vi har ju 42an här. Och vi har Garicho 4. Jag vet inte, det kanske är här någonstans. Eller här. Garicho där. Och det var 4 kilometer. Det här är inte 4 kilometer. Ska vi vara här någonstans? Elefanter på Rito Röki Marina. Miradore Catarana. San Pedro. Men om vi Garicho 4, Bonavista är 13. Vi är här någonstans. Det är min bästa gissning alltså. Vi tar och visar. Vi var där. Vi var i Ico de Venus. Ja, 4084. Inte helt illa pinkat. Då kör vi igång. Vi är på Lavado de Restaurante Cambio de Cubertas. Vi tittar. Där har vi så attention. Här bygger de. Och vi är inte i en turistort nu, va? Nej, det är vi inte. Vi är på landet. Vi hade ju vägskylt. Kolla vägskyltarna. Autopista Sur. TF1. Sur. Då har vi Autopista 1. Los Abegraf. 643. TF1 6. Men det lärde vi oss ju från förra att vi hittade när vi skannade lite här nere. Så vi hade ju 600 här nere. 643, då har vi 636. Nu hittar vi, här ska vi se. Här har vi 645. 643, ja. Vid 17 står det 643, ja. 643. Vad hade vi där? Där har vi 645. Alltså ska den vara gul. Väldigt ologiskt att de har vägnummer med samma färger sådär. Skriv en kommentar om ni tycker att det är förvirrande. Jag tycker det är väldigt förvirrande. Här har vi 655. Här har vi 643. Och där. Titta. Los Abrigados Autopista. Det är 3 kilometer dit. San Miguel. San Isidro. Vi är här någonstans. Där har vi San Miguel. Nu hittar vi. Går tillbaka till den. Och var tog vägen? Vi är här. Huset har blivit färdigt. Okej. Då står vi här. Vi tittar upp mot vägen där. Och då tittar vi väst mot San Miguel. Och motorvägen. Men vi hade ju... Nej, det här är snurrigt. Vi ska åka däråt. Vi har 10 till San Miguel. Och vägen 10 till San Miguel. Och vi är på 643. Nu ska vi se. 643. Där var det. Jag håller på att missa den. 643. Men om det här är 64. Om 643 går där. Los Abrigados är 0,3. Åt väst. Men då är vi ju här. Men vi är ju inte där. Vad står det här då? Vi tittar på den här skylten. El Mediano.
Elmedia. Där har vi Elmedia. Vänta. Om vi tittar häråt. Då tittar vi österut. Då tittar vi däråt. Och då har vi El Mediano däråt. Vi har El Mediano däråt. Som är österut. Vi tittar österut. Nej, det där är österut. Och vi har El Mediano där. Men då är vi ju El Tejita. Nu måste vi ju vara här. Och vad har vi? 643. Men då måste vi ju vara här. Eller här, vänta, vi är ju... Jag tror vi är här. Vi går ner så här. Och så kollar vi. Vi kollar så här gör vi. Och här har vi vattnet. Nej, här har vi havet. Vi har ju havet här. Vi har ju havet här. Los Abrigados. Los Abrigados. Vi är här. Nu håller vi på att göra bort oss. 643. Los Abrigados. Vi har hittat. Vi har hittat. Vi är i Los Abrigados. Vi åker mot vägen. 65 kan det vara ute till TF1. Och vi har 643. Det kan vara den. Eller så är vi. Men här har vi 643. Rensas y pinados. Rensas y pinados. Rensas. Lavado. Lavado. Vi har. Vad heter den där? Kom igen. Så, nu hittar vi. Och så försvann den. Los Abrigados. Jag vill hitta vad den här affären heter. Macco Mascotas. Jag vill få den där, fast den är ju utanför. Då kan vi vara där kanske. Nej, och den där. Den kan vara en lurendrejeriare. Det kan vara en lurendrejeriare att de har byggt den där. Det var då det. Superdiplo. Nej, vi har ingen superdiplo där. Men vänta, vi kan ju se vägen. Vi kan ju se vägen. Kom igen. Ja, det är vägen. Du vet. Och de har inga vägar. Ska vi se väg här då? Nej. Och den går bara fram där. Då borde vi ju. Eller är vi här? Nej. Framento Colosseum. Nej, för vi gick ju ner där. Nej, det är Maritas Plädehoron. Jag vill bara grabba. Vänta här nu. Nej. Jag tror vi är här. Jag tror det är bästa gissning är den här rondellen här. Min bästa gissning är den här rondellen. Vi tar gissa där. Vi gör det. Och det var vi. 5000 poäng. 5000 poäng. Varför tvekar jag? Varför gör jag det för? Det där var ju jättebra gissning. Vi kör tredje omgången. Och om ni gillar GeoGuessr, glöm inte att trycka på gilla-knappen samt prenumerera för mer GeoGuessr varje vecka. Då ska vi se tredje omgången. Och vi har norr där. Vi har berg till söder. Då borde vi vara på norra Teneriffa. Norra Teneriffa. Ja, det här var ju trevligt att det kom ner till vattnet där. Men det säger vi inte. Vi är på norra Teneriffa. Det ser jag på bergen. Men frågan. Vi måste hitta någon större väg eller det här vägkorsning. Där vi kan se där det sitter någon skyltar eller någonting. För det var inget bra. Det var inget bra. Det var inget bra ställe. Var det inte att vara på. Det var inget bra ställe att vara på. Här har vi en skylt. Restaurant, ja. Det var inte. Men här har vi en större väg. Här har vi choklad och churros. Choklad och churros. Var kan det vara någonstans? Jo, vem vet vad det kan vara någonstans? Mares Brutahetti. Vänta, vad stod det här? Var stod det på den? Reserva d'Amiga eller Vidro. Nej, jag tror vi ska hålla oss på den här vägen. Här får man köra 50. Det var ju inte en större väg direkt. Och Sole Vidor, Sole. Det är bara vaser. Det är bara vaser. Nu är vi inne i stan här. Och vi kan hitta några skyltar kanske. Mediterrano. Takeaway. Gastronomia italiena. Pizza. Porcones. En pizzeria. La Vinda Canin. La Helta. Ja. Vi sa mig inte mycket. Men så här är det man får leta. Det är ju så här man får hålla på. Och leta. Det är ju så. Det är ju så. Varför ska vi försöka göra massa grejer som inte är? Nej, det är ju så här. Där har vi där. Vänta nu. La Laguna. San Cristobal. San Cristobal. San Cristobal. Kan vi hitta det? San Cristobal. San Cristobal.
Ja, vänta. Här ligger det ju. Det är ju den andra stora staden. Det är den andra stora staden på Teneriffa. Jag tror det ska vara den gamla huvudstaden. Ja, precis. För Santa Cruz ligger där. Precis, då är vi i här. Okej. Och vi hade hav. Eller vi kunde göra sådär. Glöm inte checkpointen. Och sen hade vi ju hav här. Men vi har ju inget hav i Sant Cristobal. Eller har vi det? Det har vi, fast då borde vi vara här. Det ser, här finns det ju inte några hav. Vi kan ju vara i här. Fiskade Mariana Mera med sig. Missa. Då ska vi se. Nu kan vi ju gå häråt kanske. Det där skulle vi inte gå. Det var inte så bra. Det här var inte så bra. Den här vägen, nej, det var ju värdelös väg. Vi går in här. Men den där den går bara ner hit. Väldigt konstigt avslut. Ja, om vi trycker så här. Ja, okej. Okej. Vad händer där? Jag vet inte. Men så är det. Så. Jag är helt förvirrad vart vi är någonstans. Men vi går häråt. För om vi kan hitta... Jaha, det var ju här vi gick. Ja, det är väldigt logiskt. Det här... Jag älskar GeoGuessr. Jag älskar GeoGuessr och spela. Nästa spel här kommer vi på en liten återvändsgata. Eller jag vet inte om det var en återvändsgata. Här har vi yoga. Då kan vi jogga upp oss. När jag tänker på yoga så tänker jag på den lilla gröna figuren i Star Wars. Det är yoga för mig. Då ska vi se. Vilka Palestina? Ja, det är bra. De ska man stödja. Ja, nu är vi tillbaka här. Okej, men jag vill gärna veta om det var en strand. Om det är det som är grejen. Eller... Nu är vi här igen. Referenter La Rocca. Referenser La Rocca. Men vi hade ju ingen... Playground Views, Capilla... Vänta, Baja Maja. Vänta, här är vi Baskina Natural. Titta, Baja Mar. Vad har vi Baja Mar? Här är vi Mesa de Mar. Miradores Escasones. Vi kan inte vara någonstans där. Eller där, vi är ända där uppe. Va? Det är logiskt, vi tillhör fortfarande den. Nu hittar vi. Här har vi Baja Maja. Här har vi, och där har vi Piscade Neutral. Här har vi. Nu jäklar. Nu håller vi ner shift. Och så vill jag spara. Nu vill jag spara den där. Och så går tillbaka och vill bara kolla om den vart sparad. Ja, det vart den. Jag var tvungen att kolla. Jag är seg i kolan. Är man gammal så är man liksom. Är man lite äldre så är man. Och då var vi på Kalle Puttahit i vägen här. Och vi hade vattnet. Jag tror nästan att vi är där jag ställde mig på kartan just nu bara. I Santa Cruz. För vi har Kalle Maria. Om vi har Pesquina. Nej, då borde vi vara närmare här. Kalle Maria. Vänta, Kalle. P. Werner Rautenberg. Den är Salida. Men vänta, vi hade Pesquina Natural. Om vi var där, då borde vi vara här. Kalle Marina. Är det här Kalle Marina? Och till och med kunde vara Los Pecados. Det där är inte Kalle Marina. Och vi hade ju inte byggnader där. Rigo. Urbanationer Rigo. Kalle Maria. Här! Kalle Maria. Vi hittade. Och vi är i slutet. Kalle Maria ska svänga. Här. Vi är precis innan huset. Innan sista huset, kurvan. Precis vid hörnet. Här. Där. Yes. 5000 poäng. Vi are smoking. Det funkar jättebra idag. Omgång nummer 4. Då är vi på motorvägen och det är perfekt. Och vi har solen i söder. Och vi är på Teneriffa. Det är vi, men vi åker sydväst. Jag vet inte, men här har vi vägskyltar. För det är det betyder. Här har vi nummer 46.
Complejo ambiental. Jag vet inte vad det betyder riktigt. Men 46 och 632. Och det var ju här nere. 632 och det var gul 632. Vad var det? 632. Här hade vi 643 om ni kommer ihåg det från förra gången. Här har vi 647. Kan det vara här borta? Nej. Då måste vi gå upp här då. 6. Men här då är vi på T6an. Här har vi 50. Här har vi 629. Jaha. Vi får nog ta och gå lite längre tror jag. Jag kanske varit lite övermodig där. Det är mycket möjligt att jag varit det. Att jag varit lite övermodig där. Vad har vi här? Tayayo. Här. San Miguel Tayayo har vi där. Då borde ju vi vara här någonstans. Har vi något annat Taya? Man drar sig i Tayan. Det klipper vi bort. Vi ursäkta för det. Vänta. 46. Nu vill jag bara hitta 632 också. För där har vi 631. Här har vi 632. Danke, madame. Och vi står där. Vi gick inte däråt. Vi gick sydväst till skyltarna där. Alltså har vi den avfarten där till Tayayo. Alltså, nu glömde jag bort mig. Där var nordöst. Det var nordöst, därför är vi inte däråt. Vi åkte sydväst. Alltså borde vi vara här någonstans. Då ska vi se, vi har berg. Vi har en köttablängare där. Vänta, vi har ju någon jäkla... Eller, förlåt att jag svär. Om jag svär mycket, skriv en kommentar eller gör inte det förresten. Här har vi väg, här har vi vatten. Där har vi en... Vänta, där har vi ju en väg. Då är vi ju här. Då ska vi... Eller den... Eller hur många var vi? Jag kan titta på den vägen svänger så. Nej, men då måste vi vara här. Eller vi är här. Där. Vi var lite ovanför den. Jag tror vi är här. Jag tror vi är här. Visar. Vi var där. Jag först trodde vi var. Precis där. Det var den svängen vi såg. Ja, men 4879. Va? Det är inte illa pinkat. Det är inte illa pinkat. Och sista omgången. Och då kommer vi på landet. Då är vi på landet. Vi har solen där. Jag vet inte om vi ska... Jag tror vi ska gå neråt. Jag tror det är havet här nere. Vi tittar ju norrut däråt. Så vi har varit väldigt mycket. Det här var ju ganska bra. Här kommer det ju hus. Och här har vi en gubbe som står på taket. Med sina... Och tittar på Google-bilen. Ska vi se hur ser Google-bilen ut? Har vi någon meta förresten? Den är lite blåaktig, rödaktigt. Ja, okej. Vi är i bergen. Det kan vi ju konstatera att vi är. Här har vi en huvudväg. Kan vi bara hitta en huvudväg om bynamn? Vi är på Camino. Las India. Camino? Heter inte Calle i Spanien? Okej, då är frågan. Vilket håll går vi? Däråt eller däråt? Vi går häråt. Där fanns det ju bra meta. De var tydligen gröna bollards. Vi är ju i ett samhälle. Frågan är om vi gick in i samhället. Det gjorde vi, men vi kan hitta. Här är Leclado Reduces, Latina Brinks, Neo Exportar. Jag ser inte riktigt vad det står där, men vi har en korsning här och det borde betyda att vi har en vägskylt någonstans som säger vart är vi på väg. Det är lite som På spåret detta, men det stod ingenting i den korsningen. Nej, tack för det, Televerket. Om det är någon som kommer ihåg Televerket. Det är gamla Telia. Har vi havet här nere? Är det havet vi ser där? Jag tror nästan att det är havet, va? Då skulle det nästan säga att vi kanske är här, Buena Vista Norte. Eller här, Ola Illa Gulle. Kanske, eller här. Valle de Guerra. Och kan vi vara? Men om det... Vänta, nu har vi väg. Där har ingen väg här. Är vi på TF21? Eller är det 13 kilometer till TF21? En TF21, gul TF21. Här har vi TF21. Vi är inte så långt härifrån. Okej. Då ska vi vara i någon by. Eller?
eller är det 13 kilometer till TF21? Skriv i kommentarerna om det är någon som vet vad det betyder när det står så på Teneriffa. Jag vill gärna veta. Jag vill gärna lära mig saker. Det är därför jag spelar GeoGuessr, för jag tycker att det är ett roligt spel. Jag tycker det är skoj. Jag tycker det är lite skoj. Jag tycker det är skoj. Men om det där var byn, om det där var en by, då måste vi gå tillbaka. Då får vi gå tillbaka. Det blir kul att klippa detta. Men det blir som det blir. Jag tänker mig att jag har försökt att klippa med snabba klipp och grejer och sådana grejer. Jag tänker inte bry mig om det längre. Jag tänker inte bry mig om det. Jag är som jag är 46 år. Snabba klipp är inte för mig. Sen visst kommer jag klippa videon en del. Självklart kommer jag göra det. Men annars blir det för långt och kanske för tråkigt. Men jag går tillbaka till det enkla stuket och säljer in videorna bättre. Det är det som är grejen. Jag är 46, jag är inte 300 år. Eller ja, jag är 300 år. Med den sjukdomen som jag har så är jag 300 år. Definitivt. Men om vi har TF21, om vi var där i berg, vi kan ju vara var som helst. Vi går tillbaka en bit här och ser. Vi kommer ju ner någonstans här borta. Här har vi den vägen. Eller hur? Nej, det är väldigt fint. Vänta, vi har en större stad där nere. Om det kan vara Porto de la Cruz vi har där. Då borde vi vara här uppe. Då borde vi vara i Benjos Aquamansa. Men vi går och kollar på andra. Där var den vägen. Om vi kunde se. Om vi går ner där. Vi tittar här. Vi tittar häråt. Men vi borde ju då ha. Eller om det här bara är en sån här liten urbanisation. Men det verkar ju vara väldigt populärt med urbanisationer i Spanien. Där det ligger ett gäng med hus bara utslängda. Här har vi buss i alla fall. Ingen stadsnamn, men det går buss. Och det borde ju tyda på att vi är i en större stad. Eller någonstans. Vänta, vad stod det på den där nu då? Här stod ju... Vad står det? TF2114. TF2114 betyder att det är 14 kilometer till TF. För nu har det den blivit längre. Eller? Vänta, här har vi staden. Aquamansa. Vi är ju Aquamansa. Vi är ju Aquamansa. Va? Vi är ju här. Aquamansa. Hade vi bara gått åt andra hållet så hade det gått mycket snabbare. Mycket snabbare. Då var vi Aquamansa. Då har vi den där. Då ska vi gå tillbaka. Och vi där. Vi gick inte uppåt. Vi gick neråt. Då går jag ner i min källare. Tyvärr kan jag inte sjunga med på det, för då blir jag... Där var gubben på taket. Det blåa huset missade jag helt och hållet. Men vi gick och vi hade ju vägnamn här faktiskt. Det hade vi inte på den här vägen. Eller jo, det hade vi. De har till och med stoppskylt här på den här lilla vägen. Japp. Vi har Camino La Sandia. Vi har Aquamansa, La Camino La Sanda. Det var den här vägen lilla. La Camino de Sanda. Här står det inte. Är det så små vägar? Vi börjar titta här. La Camino. Vi hade ju inte en restaurang där. Nej, det har vi ju inte. Och det där är ju norrut. Och den... det är ju norrut. Vänta, vi står och tittar norrut. Vi kommer ju ner söderifrån till TF. Då borde det vara någon av de här vägarna. Varför känns det som att det är den här vägen? Det känns som att det är den vägen. Det känns som... Om vi går där, då ska vi ha en restaurang. Vi tittar, har vi en restaurang? Här har vi den. Här har vi busshållplats. Och här hade vi en väg. Här hade vi en väg som gick ner. Vad heter den här vägen då? Har vi någon restaurang här? Nej, den går ju ner för berget. Eller kan vi vara på den här? Det var ju där jag trodde vi var. Det här Camino de Pera de Ferra. Är det här Camino de Pera de Ferra? För den här
vänta, vad hade vi för väg mitt emot här nu? Vad heter den där vägen nu? Det står inte. Jo, vi kanske... Här, Ciudad Camino La Cochera. Ciudad Cochera är mitt Camino Cachendo. Camino... Vad står det? Camino La Parco de la Friare? Nej, det är vi inte. Inte där. Kassa. Vänta här då. Camino de Punta. Och sen hade vi vägen ner där. Vi är ju här någonstans. Horse riding. Los Paraides. Kanadas de Teide. Men vänta. Vänta här nu. Vi var ju här borta. Och så gick vi åt det här hållet. Och så hade vi ju... Då svängde vi ju runt berget där. Vi hade busshållplatsen. Vi hade busshållplats där. Vi är här. Vi är här på den här vägen. Vi är här uppe. Jag tror definitivt vi är här. Någonstans. Där. Vi är här. Vi gick ner. Vi var en ganska bra bit upp. Kan vi vara här? Vi hade hus. Hade vi några hus? Vi har inga hus, men vi är inte ända där uppe. Vi är här. Här någonstans. Jag tror vi är här. Vi är på den här vägen. Vi var inte där. Aquamansa. Eller kommer från andra hållet att Aquamansa stod åt det hållet alltså. Vi gick runt, finns en busshållplats där. Ja, det gör det. Ja, 4614. Inte allt för dumt. Vad får vi? 23 577 på Teneriffa. Rätt så bra. Mot vad vi jämför vad jag fick i Kanaria-videon. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men i alla fall. Om ni gillar den här videon, tryck på tummen upp. Och prenumerera för mer GeoGuessr content varje vecka. Till nästa gång. Hej då!